Filmar ut ansiktet bror. Vad tycker du om matchen hittills? Matchen, jättebra spel jämfört med hur Dali spelade förra matchen. Det är otroligt hur mycket som kan förändras på en vecka bara. Det är synd bara att man sparkade han så sent. Det är resultatet av en frånvarande sportchef som är lite inkompetent om man säger så. Det måste göras mycket förändringar i ledarsidan och styrelsen tycker jag. Vad tycker du om laget idag? Så laget prestation? Hittills varit en otroligt fin prestation. Ja, det finns inget att klaga på. Om vi fortsätter så här är jag garanterat på att vi kan vara uppe och slåss om toppplatserna i Superettan. Vad tycker du om Yassin? Det är han som har tagit över igen, verkar det som. Yassin, det ser ut så i alla fall. Det ser ut så, jag tror det är så. För man ser direkt spelet från förra året har kommit tillbaka. Och ska vi säga, det finns inget att klaga på. Yassin förra året förde upp oss till Superettan kvalplats och tog oss upp. Och vi hoppas han är bra ifrån sig i år också i Superettan. Vart hamnar vi i år? Vi slutar på en 4:e plats tyvärr. Men vi kommer vara uppe och kriga där i toppen till slutet. Tackar så mycket för intervjun. Tack.